Välkommen till ny vecka med oss Glamping Explorer. Robban heter jag. Och jag är Jeanette. Vi ska faktiskt flytta ut i husbilen. Är vi helt tokiga eller? Det är 11 minus. Oh my god. Men ja, vi ska flytta ut ett par dagar. Men vi ska ju passa på att julpynta den. För den måste ju också bli lite fin nu så här vintertid. Vadå, ska jag få massa röda tomtar? Bling och glim och glam. Men tomtar, ja vi får se Robert. Ja. Jag vet att du älskar tomtar. Ja det gör. Men det roliga är så här. Ni ska få hänga med. Mm. Är vi tokiga eller? Det är många minus ute. Och vi ska bo i husbilen i några dagar. Jag är lite, vi har en helt ganska nya vinterdäck. Men de är dubbfria. Så, men ni ska få hänga med. Det kanske blir pannkaka. Det är halt faktiskt. Det är lite läskigt att ta oss till campingen. Nu kommer han. Woho! Whoops. Whoopsie daisy. Michelin Agilis Camper. Rena vinterdäck fram till den. Close your eyes, hear the voice within, calling, this heavy load got under your skin, all in, you got the white knuckles holding on a tight. Det som är gött nu när vi har värmeväxlaren här, att nu har jag haft el på, jag hade den bara på alden som vi har då, det värmesystemet, hade vi bara på 1 kilowatt och så hade jag satt upp den på 20 grader. Men inne i bilen så 3,5 plus. Det behövs verkligen gasol för att stötta upp värmen. Men det här är ju ingen riktig renodlad vinterbil, det kan vi inte säga. Det vet vi om. Det får gå lite mer gasol. Jag får ta det. Jädrigt försiktigt. Oj, jag ringer Stefan. Ja, det är Robert. Är det jag? Hallå, Greta. Hur känns det? Ja, än så länge ingen fara. Men här visst, här är ju inte halt. Nej. Men det är rondellerna som är jävligt farliga. Jag tror vi tar raka, Robert. Ja, men det är ju en rondell där nere med. Okej, men det känns som att den är mer uppkörd, eller? Ja, det bör den ju vara. Det är så sväng här också, den svängen gillar inte jag riktigt. Nej, men ska vi tar den andra vägen ändå. Vi kör rakan. Ja, vi kör rakan. Ja. Det är skönt när chefen bestämmer även vilken väg jag ska köra. Ja. Spelar du in nu, eller? Ja. Ja, jag har GoPro filmad åt mig hela tiden här. Ja, vad trevligt. Ja, så nu hör följarna dig. Nu ska vi ut på den här glasgatan här. Ja. Jag håller lite avstånd till dig då. Ja, gör gärna det. Ja, vi är ju helt galna, vi är ju tokiga. Men, ja, vi är helt tokiga, men nu, det är faktiskt lite skönt att tänk om vi är vindsnöde där också, får vi tänka med. Ja, vad är det med det? Ja, det, du menar här vi har stått. Nej, men nu. Ja, och nu flyttar vi den då, så känns det väl lite särligt. Vi får se vad som händer med vädret här i veckan. Ja, men jag vet inte, de kör jävligt sakta här framme, alltså i... Ja, men... Du får köra långsamt, långsamt. Ja, jag ser hela bilarna där framme, det är halt där, vet du. Men det är, som tur är så kan jag fortfarande ha bromsa in, har bara avstånd. Ja. Åh, vad det blåser vackert snö från taket nu. Kommer en övningskörning tjej eller kille här också, måste vara.
lite bra övning köra så här vinterväglag. Vilket jäkla äventyr vi är på väg. Vi vill inte få åka jättelångt. Men du? Ja, jättelångt. Nu så tuffar vi på, så syns vi längre fram. Nu kör vi snart in mot Seglora kyrka, ska ni få se. Och den kyrkan finns, kopia av den kyrkan finns i på Skansen i Stockholm. Den är otroligt vacker. Nu ska vi svänga in här. Och lite längre fram här sen så har vi bygdegården här i Seglora. Där har vi varit på midsommarfirande många år. Jättemysigt litet pittoreskt ställe. Midsommarstång och dans och... Nu är det så att idag ska vi bo och checka in på Seglora camping. Och här ska vi bo nu ett tag. Det gick ju jättebra att ta oss hit. Fantastiskt bra. Härligt. En lite mysig camping. Som är öppet året om. Här kan man hyra kanoter på sommaren och vandra och promenera till fina badsjöar i området då. Nära faktiskt både Borås och Kina. Men då ska väl vi välja plats nu då. Då frös lås eller handtaget. Där. Det var för kallt i plast. Så jag får köpa ett nytt sånt. Var nära vi inte kom in i... Så, nu kommer vatten ut här. Jag ska visa, här inne i det här lilla huset här så har de ett kök. De har ett tv-rum, uppehållsrum och de har faktiskt en jättestor yta där man kan umgås inne. Och jag kan öppna och visa. Om det skulle vara att man är ett gäng här så kan man låna kök och sitta här och hänga tillsammans om det skulle regna vansinnigt mycket eller någonting. Och här finns kök att låna. Och man kan ju också låna en liten plats i kylskåp om man vill, eller om man vill värma på mycket mat så kan man låna spis och så. Riktigt trevligt. Och där inne kan man faktiskt till och med se på tv. Ja, nog om det här. Nu ska vi rigga upp och flytta in ordentligt och börja pynta. Så, nu då. Nu ska vi in med alla grejer. Ja. Tror ni? Ska vi få ut lite tomtar som Robert vill ha sen. Lite överallt. De här är söta tycker jag. De är jättegulliga. Sen har vi batteristjärnor. Min tanke är att ha dem där bak. I sovdelen. Det var lite mysigt. Och lite gossiga kuddar. En adventsstjärna och batteri. Ja, men det blir roligt det här. Ska vi få igång lite grill och så vi kan göra något gott att äta. Och glöggen ska på. Ja, det är mycket att fia med. Nu ska vi greja. Har ni sett den här söta som Robert har gjort?
Här har ni, ser ni den lilla Petromaxen. Den vi skulle haft chokladfondue i. Men vi gjorde inte det förra gången. Men nu ska vi använda den till glugg. Den är bara på 1 liter. Gullig va? Det kommer bli så jäkla mysigt. Det är som att vara i fjällen här. Ja, men det är det. Vi kommer inte komma till fjällen, så detta är fjällen. Vi måste ju zooma lite med. Den här, Tegnér och Son. Ekologisk, torr glögg. Nu kommer det sprätta här, tror jag. Oj. Men har vi någonting, någon skopa i Jeanette? Nu ska det bli glögg. Och lite snacks. Jag får ta handsken istället. Vi har glömt skopa. Vi trodde vi har allting i husbilen. Men någonting var det väl. Vi missar. Oj, vad gott. Ja, det här ska bli så gott. Nu håller vi på och pyntar inne. Och vi ska igång tvn och det är varmt och gott. Oj, så härligt. En tomte. En Oyster Connect kom på här nu. Så nu har vi... Wifi. I hela bilen. Ja, perfekt. Gud, jag ska sätta på mig en god kopp kaffe också. Gud, vad gött det hade varit. Ja. Kanske får bli en invert. Nej, men vet du vad vi ska visa? Mm. Nu har vi ju faktiskt el, så nu ska vi inte löjla oss med det. Men, vi ska visa här. Här har vi vår lilla knapp för när vi sätter på inverten. Så. Då kommer den igång. Och då har vi el i alla våra uttag. El i alla uttag, så jag behöver aldrig tänka på liksom att det är speciell. Nej, så vi sätter på den där invertern och så då finns det 230 i alla uttag i hela bilen. Så ja, det är riktigt skönt. Det är så jävla, det är guld värt. Det är guld värt? Ja. Så när du säger det så ser jag en liten, att jag har guld där uppe när jag ska. Nej, men vi har ju våra goda guldglas där och så satt jag en tomte där. Du måste vara lite nöjd med tomten lite överallt, Robert. Ja, det är jag faktiskt. En i köket. Så har du en tomte lite här och där. Ja. Och så här mysigt blir det här framme. Med de här kuddarna jag visade förut. Och sen gjorde vi så här. Här. Lite plädar, lite värme och en fin liten julstjärna. Jag tycker det blir supermysigt. Och så har vi ju lilla ljusstaken där. Och så ska vi ju montera varsin stjärna i sovrummet på varsin sida. Ja, det blir mysigt. Åh, nej! Robert! Ja, då får du gå och byta.
liksom. Då får du få en som funkar och så får jag en som inte funkar då. Nej, det så fall får vi gå och låtsas som att de var sunda när vi köpte dem, eller hur? Och så säger du det när vi spelar. Men du kanske kan ge mig tre batterier där. Du är ju en kluddmästare, Jeanette, så ja, du det... sätta allting med kludd. Ja, men det funkar jättebra faktiskt. Eller så tar vi sån här geckotejp, eller vad kallar du? Nej, inte... jag kallar det geckotejp. Ja. Jag tror det finns många namn på den. Ja, det också. Jag tycker de var söta. Ja. Jättesöta. Och så kan man sätta dem då på timer, så behöver man inte... Ja, men så gömmer vi det snyggt i fönstret där sen. Men det gör vi om en stund då. Ja, det gör vi om en stund. När det blir lite mörkare. Ja. Mysigt. Och här bak i bilen, det är precis mellan duschen och toaletten. Där Asin sitter i taket, det ser ni ju där uppe. Men det blir lite mörkt där, så vi satte faktiskt upp en uppladdningsbar lampa som går på rörelse. Och det var vi faktiskt jättenöjda med. Det finns så himla mycket man kan göra, va? Och så. Det finns så mycket man kan pilla med. Men det är roligt. Ja. Ja, då fick vi upp stjärnorna där bak. Jajamän. Så nu har vi fått in lite adventskänsla i bilen. Ja, de är mysiga. Jättemysigt. Ja, nu är det jäkligt kallt, så nu ska jag gå in. Vi ska se på de här revanschkockarna. Så jag kryper in nu. Vad pysslar du med? Men vi har ju lite såna här grejer. Ja. Vad hittar du den nu? Ja, vi ska inte ha för mycket pynt, Robert. Ha? Vi tar den lite. Den kommer bara stå och blinga och ja, låta. Det är sant, Jeanette. Ta bort ljudet. Robert vill pynta hur mycket som helst. Har vi det gött? Underbart. Ja, det är jättegott. Underbart. Ja, nu är vi färdigpyntade. Ni såg ju både hur det är inne och hur det blev på utsidan. Ja. Nu är min lugg för lång, den är i vägen hela tiden. Ja, min med. Vi ska se på, vad heter det, revansch? Kockarnas kamp, revanschen. Kockarnas kamp, revanschen. Det är mysigt. Och här är riktigt varmt och gott. Ja, då blir det lite käck igen då. Ja, de här potatisarna middag. Som vi brukar köpa, de är ju klockrena. Färdiga. In i ugnen med dem. Tjush, in i ugnen. Tjush. Och så grillade du kotletter där förut. Ja, fläskkarré. Fläskkarré. Och så de får det bli någon god be, eller? Jajamän. Sen ska vi spela spel. Ja. Det vet ju inte du, va? Nej, men du har nog gett lite hintar. Har du hittat något? Har du hittat det här gamla spelet? Jag har hittat spelet som vi snackade om i Stora Husbyspodden. Som heter... Hur fan visste du det? Hur fan visste du det? Så det ska vi spela sen. Ja. Så får vi se om det är något som jag blir förvånad över. Som... Jättekul! Så, men då ska vi äta en dosa. Skål, älskar. Skål, hjärtat! Vilken dag vi har haft. Har vi flyttat i husbilen? Ja. Vi gjorde en liten... Vi flyttade ut lite. Ett par dagar i alla fall. Men nu ska vi njuta här. Nu har vi grillat. Och de här kulpotatisarna, de är vrålgoda. Jag har faktiskt inte grillat, Karin. Utan jag använde gjutjärnspannan och stekte dem i smör och lite kryddor och lite gott. Mm. Kanske du ska fästa bordet lite där. Du åkte omkring den där. Jaha. Är du så stark? Ja, tydligen.
Eller så var köttet sitt. Nej. Men det ska bli väldigt skoj att spela det här spelet. Mm. Kanske kommer några... Vi måste träna nu för vi ska spela med våra kompisar också. Så att vi behöver liksom träna upp oss på svaren så vi vinner. Kan man vinna? Ja, man kan, ja, men det är klart. Men vi checkar vidare här och så vi. Kommer ni, följer ni med när vi börjar spela. Då kommer det berömda spelet. Hur fan visste du det? Vi gör det enkelt här lite bara. Vi tar upp lite frågor. Mm. Och så kör vi lite. Jag vill se här hur det funkar. Det var så många år sedan. Jag ska hjälpa dig. Här har vi då frågorna. Mm. Svaren är på baksidan. Ja, jag börjar. Ja. Så får vi se om jag fattar det då. Ja. Har du blandat? Ja, det är 7 år sedan vi gjorde detta. Hallå, hallå, hallå. Man måste göra det med patiensblandning. Okej. Okay. Eller pokerblandning. Ja. Ja, just det. Okej, okay, men då gör vi så. Där är svaren. Då kör vi så. Fråga 3. Jag kanske ska ha mina glasögon. Ja, vad har du dem då? De ligger där framme vid... Jag läser. Nej, jag vet inte vad du... Nej, men det funkar. Jag tar dem här. Här sitter vi i våra likadana skjortor. Ja, du har tvingat mig. Nej, tvingat. Du älskar mina skjortor. Ja, det har. Det är jul nu, så nu ska vi ha samma. Ja, okej. Fråga nummer 3. Tar du 3? Ja. Artisterna Lotta Engberg, Magnus Carlsson och Martin Stenmarck står åtalade i samma rättegång. För vad? Åtalade? Är de brottslingar? Ja, det är väl något att de har skatte... Det är någon revisor eller någonting som har förskingrat pengar för dem. Momsinbetalningar eller skatter eller något. Han har rätt! För skattebrott, de anklagas för att ha tagit emot svarta pengar för en rad uppträdande. Oj då! Ja, det var inte bra. Nej. Fy på er! Ja, då är det min tur. Okej. Okay. 1-5. Jag tar 2. 2. Vad har du för problem om du besöker www.saasverige.se? Ta det en gång till. Ja. Vad har du för problem om du besöker www.saasverige.se? SAA? Ja, Sverige. Sveriges anonyma alkoholister, håller jag på att säga. Nej, jag vet inte. Sexmissbruk. Ja. SAA. Anonyma sexmissbrukare är en grupp som följer steg och traditioner hämtade från det internationella sällskapet Sex Addicts Anonymous. Det var ju tur att inte jag visste det. Ja, okej. Okay. Det var jag då. Nej, det var du igen då. Jaha. Okay. Vi skippa den. Vi får skippa den frågan. Ja, nummer 3. Nummer 3. Ja. Vad är ett stoppord, undrar vi här då? Ja, det är när du säger till att, som du har bestämt innan, att om jag skulle bli för hårdhänt så säger du Robert, och så ska jag bara låta dig vara. Vi kan inte spela det här spelet, för vi får inte godkänt på filmen. Nej. Jag tror vi får ta nästa fråga. Ja. Men jag förstår att det kan vara lite kul här. Nästa fråga? Ja, du... Vad... Nej, jag tar den. Ja, just det. Nästa fråga. Ja, du är 1 eller 1-5? Jag tar 4 nu då. Stämmer det att en stor, stark, snabbare dricks snabbare när det är hög musik i bakgrunden jämfört om det är tyst? Hänger du med? Ja. Mm. Jag tror faktiskt att man klunkar i sig en stor, stark, snabbare med lite dunka, dunka, dunka. Ja, det stämmer. Enligt franska forskare så är cirka 3 minuter snabbare.
3 minuter? Mm. Herregud. Mm. Ja, då var det jag. Mm. Vad tar du för fråga? 2. Nummer 2. Hur många adliga personer finns det i Sverige idag? Mm. Ta mig en liten klugg vidare. Riktigt adliga. 120. Det är rätt så spännande att veta faktiskt. Ja. 120. 120 gissar du? Ja. Jag måste kolla vilken fråga det var. 120. Ja. Men då är det cirka 25 000. Oj, har vi så mycket adliga? Om du hade svarat mellan 10 000 och 40 000 så hade du fått rätt. Adelskap betyder dock ingenting i dagens samhälle. Nej. Adeln har inget med staten att göra utan kan närmast liknas vid en vanlig förening. Ja. Ja, 1-5. Jag säger 1 då. Vilken cancerform tros ha samband med oralsex? Cancer? Vi kan inte ta den i på Nej, YouTube. Nej, ta nästa. Nästa! Ja, men säg 2. Nej, men ta 3 då. Eller? 3. Hur många svenska barn har varit med i Skogsmulle genom årens lopp? Hur många barn har varit med i Skogsmulle genom årens lopp? Jättesvårt. Man får säga procent då, eller? Nej. Hur många barn alltså? Ja. Under åren? Mm. Alltså säg att det är var tredje person som är med i Skogsmulle. Jag var Skogsmulle. Jag har aldrig hört talas om. Scout. Ja, men det är ju scouten. De kan ju inte jämföra det med Skogsmulle. Jo, det är man med mindre. Jaha, okej. Okay. Tror jag. Ja, tror jag alltså. En siffra. Hur många folk genom åren? Gud, vad svårt. Nej, vad svårt. Ja, det är svårt. Men det finns ett svar. Hur många folk? Ja, alltså, hur många barn då? Jag kan inte med och svara på det, för jag säger att jag kommer svara fel. Ja, men kom igen. Jag vet inte. Jo, vi måste ju svara. Jättemånga tror jag. Ja, det är klart att det säkert har varit en... 2 miljoner. Alltså, det är inte sant. Över 2 miljoner. Svar mellan 1,5 till 2,5 miljoner ger rätt. Så tro på dig själv. Ja, då är det du. Ja, det är jag. Ja. Nummer 5. Nummer 5. Vilken tv-serie utspelar sig på den till... Vilken tv-serie utspelar sig på den till synes fridfulla villagatan Wisteria Lane i den fiktiva staden... Melrose Place. Fairway. Melrose Place. På Wisteria Lane. Jag vet inte, ja. Nej. Det är Desperate Housewives. Aha. Same shit, different name. Nej, men det var inte så konstigt att inte du kunde det. Nej, den har jag faktiskt inte följt. Ja, jag tycker att det hade varit lite konstigt om du tyckte att du kände, om ja, du kunde det. Ja. Då är det du. Mm. 1-5. 4. Vad är My Dana? My Dana Plus. CC Fabulous Breasts och Easy Bust. Alltså, jag fattar ingenting. Vi kan inte ta den för YouTube. Censur. Vi har kollegor, kompisar som har lagt ut en film och den blir ju stoppad. Våra husbilsresor. Han sa ju bara att någonting med end of sina batterier, fast på svenska, och det misstolkades av YouTube. Ja, det här spelet som vi visar nu, det här har alla möjliga frågor. Och det är både bra frågor och lite spännande frågor och sånt som man undrar då. Hur 17 visste du det? Så, vissa frågor kanske är pinsamt att man kan då. Vi kanske inte ska spela det här för YouTube här nu. Så att ta och lös det här spelet en annan dag. Eller spela något annat spel. För det är jättemysigt att spela husspelet. Ja, och detta gör ju att man kan skratta en hel del. Helst om man är ett gäng. Man ska nog vara 2-3 par eller någonting och... Jag tycker det är... Jaha, nu ska jag... Ja, jag är lite nyfiken på en. Nummer 5. Jag måste ha glasögon på mig. Ja, den här är rolig.
Reklambilderna på H&M för den lättklädda kvinnan fick svenska män att köra av vägen. Annie Cole Smith. Ah, du kunde den inte, jag behöver inte ens läsa. Annie Cole Smith. Det är helt rätt. Vilket årtal var det då? Ooh. Då får du bonuspoäng. 99. 93. Var det så länge sedan? Ja. Det var innan jag hade blivit pappa till mig. Men körde du av vägen en gång då? Nej. Men jag, det var ju då, det var ju folk som snodde post, alltså affischer med henne. Ja. Jag som tjej tyckte ju att jag hade ju nästan kunnat köra av vägen också. Ja. Jag får ta en. Ja. Nu är det jag då. Vi får klippa och klistra här sen. Ja. Då. Denna natten över. Det snöar så in i bomben alltså. Det har varit många minus i natt. Och det snöar så in i bomben. Sitter Jeanette här och... Ja, vänta på att kaffet ska bli klart. Gud vad mysigt. Du vill också kaffe va? Ja tack. Det är himla mysigt att vakna här. God morgon darling. God morgon hjärtat. Jag vaknade upp här, jag tänkte jag skulle hinna med att göra ett prank på dig. Ett prank? Ja. Ja, nu kommer sanningen fram. Ja. Alltså? Jag tänkte du snarkar så gott här och blir mysröst. Och så tänkte jag att jag skulle gå upp och göra kaffe. Och så skulle jag skrämma dig att vattnet hade frusit i natt och sånt där. Men det, och så vaknade men, du före men mig. Men då, sådana grejer skämtar man inte om när man bor i en husbil. Men okej, okay, är det den nivån du ska skämta om? Fy sjutton, Jeanette. Ja, men jag tänkte... Oj, vänta, nu sänkte jag det så. Nej, men jag tänkte jag skulle göra ett prank på att vattnet frös och hade frusit i natt och att du var tvungen att rusa upp här i yrvädret och... Nej, men om du hade sagt att gasolen hade tagit slut, det hade man ju tyckt... Det hade man ju fattat. Men det visste ju du, för du bytte ju igår. Ja, och hade det då tagit slut igen, då hade man ju blivit görorolig. Mm. Mm. Men du? Men då nu fick du faktiskt med att komma på ett ytterligare prank. Men nu kan du inte göra det. Inte nu, men en annan gång ute. Men okej. Okay. Men titta här så mysigt det är. Alltså. Ja. Nej, men nu ska vi bo här idag också. Jag tänkte du får kanske ta bilen och sticka handla lite god mat. För det är... Ja, jag löser det. Ja. Men nu märker du, jag ska göra det. Och du ska göra det. Men vad ska du göra? Jag tänkte jag skulle sitta här och redigera film idag. Ja. Och sen ska vi faktiskt passa på att göra lite andra grejer med husbilen. Mm. De har tvättmaskin här, så vi kanske ska passa på att tvätta lite när vi ändå är här. Perfekt. Tänk att vi kan vara så här mysigt och vara 5 kilometer hemifrån. Ja? Se på morgon-tv, dricka kaffe och bara det snöar utanför husbilen. Då fick jag hedersuppdraget och diska idag. Så jag har tagit ner alla glasen här och putsat lite. Så nu ska jag gå iväg till köket. Och det snöar så gött ute. Ska vi se här. Oj jävla. Ska vi se om jag kan bära allting och filma och... Jag filmar på att göra sen. Ja. Fick jag en där och så får Jeanette stänga dörren själv. Ja. Jajamän. Ja, då blir det lite dusch nu när man är helt genomsvettig efter allt skottande med snö och sånt. Ja, en dusch inne på campingen, raka skallen, rakt lite skägg också. I know sometimes life can be tough,
you feel like you just had enough. Ja, det är nästan vinterbådat kan man ju säga. Friskt, gött. Ja, jag är ren i hjärtat. Ja, jag är ren. Promenad. Det snöar. Väldigt hurtigt. Jag har gått en lång promenad här i snön nu. Och, ja, så nu blir det lite lunch. Hemma äter lunch. Ja. Ja, då var det dags att åka till affären. Köpa lite... Fylla på kylskåpet. Vi fick inte med oss himla mycket grejer igår om vi ska bo här nu. Jäklar vilket gott väder. Kolla. Knarrar under fötterna så där härligt. God morgon. God morgon. Då har vi sovit här i några dagar. Mm. Det som är bra med denna campingen, den är öppen året runt. Han har skottat grymt för oss här nu när vi har varit här. Så att vi kan köra iväg här sen. Vi har julpyntat och myst in i värmen, redigerat. Bara haft det helt underbart. Ja. Fantastiskt. Men nu är det helg igen. Veckan går så jäkla fort. Så nu är det ju nya äventyr. Nu ska vi dra ner till destination Apelviken. Ja, det ska vi göra. Men självklart kommer ni få hänga med. Mm. Ska träffa kompisar, checka in på stugan. Vi ska stå på campingen och kompisarna ska vara i stuga. Ja. Så vi kör dit om en liten stund. Häng med.